PS Online-aktioner, soffresor, Hornbachs köks- och badrumscenter, Hurtigs bil. När åkte du puckelpist senast? Du, jag kan säga att jag var 17 år och hamnade där av misstag och jag höll på att dö. Men alltså, finns det ens puckelpist längre? Ja, men lägg av. Och det är Hundfjället till exempel. Du har ju väggen och så backen där precis bredvid. Det är ju en puckelpist. Fast det är, det är nog mindre vanligt idag, är det inte så? Alla har väl inte puckelpist? Nej, inte alla. Varför vill man åka väggen och puckelpist? Det är kul. Har du åkt väggen i cellen där? Ja, har inte alla gjort det? I puckelpist kan man alltså få sina egna tänder utslagna av sina egna knän. Ja. Mm. Ja, hade du åkt skulle det hända.